Hejsan, det här är en presentation om demokrati och diktatur. Jag kommer gå igenom vad är en stat, vad är ett statsskick, vad som skiljer demokrati och diktatur åt och finns det olika sorters demokratier. Om vi börjar med vad som är en stat så måste det finnas ett territorium, det vill säga gränser med befolkning. Det ska finnas en politisk apparat med till exempel regeringsinstitutioner, ämbetsverk, tjänstemän. Den ska vara självständig, det vill säga suverän, och den måste erkännas av andra stater. Här ser jag en exempel på två stater som har helt vitt skilda sätt att styra. Kim Jong-uns diktatorstyrda Nordkorea, som ni ser här, och till höger Fredrik Reinfeldts Sverige. Där har vi en folkvald politiker. Det finns många skillnader mellan länderna, men en sak som de har gemensamt är att de båda leder suveräna stater, det vill säga självständiga stater. Det innebär att inga andra länder får blanda sig i deras inre angelägenheter, om då inte landet själv har godkänt det. Det gör att det blir väldigt svårt att hjälpa folk som inte har det så bra, som i fallet i Nordkorea. Man kan alltså inte gå in och inkräkta på deras område. Det är bara väldigt sällsynta fall som omvärlden kan gripa in. Då FN till exempel skulle anse att det rör sig om ett folkmord, då man måste gå in och skydda det här folket från att bli mördade. Det betyder också att man inte får kränka andras gränser. Du måste ha tillåtelse att komma över någons gräns. Från den gränsen så sköter landet sig själv och styr som de vill. Det betyder till exempel att för att du ska kunna åka till ett annat land så behöver du ett pass med dig och att du behöver tillåtelse av det landet att få komma in. Vissa länder vill till exempel ha visum, det vill säga ett speciellt tillstånd, annars får du inte komma in i landet. Exempel på en gräns som Kina satt upp för länge sedan är den kinesiska muren. Den här muren är 2000 mil lång och murarna uppfördes huvudsakligen för att skydda kineserna från nordliga nomadiska folkslag. Bara två gånger lyckades de här folkslagen invadera Kina. Det var på 1200-talet när Genghis Khan forcerade och sedan har det hänt en gång till. Alltså fungerade muren för att skydda sin egen befolkning. Ett annat exempel är Israels mur på Västbanken, som också är en gräns som måste skyddas av en mur. Sedan Israel bildades 1948 så har de genom att vinna ett krig utökat sina gränser på utländsk mark. Ni kan se den ursprungliga gränsen som är den gröna linjen. Tidigare hette landet Palestina. Sedan har gränsen flyttats och Israel har då drivit bort de människorna som bodde där tidigare. Ni kan se de blåa och de gula linjerna som är de nya gränserna. Det här har skapat irritation och för att skydda sig mot detta så har Israel byggt en mur runt hela Västbanken. Den är inte helt klar än men planeras att bli 72 mil lång. Palestina är en stat som är erkänd av 128 av världens 192 självständiga suveräna stater. Även FN anser att det är en suverän stat och 2012 så fick de observatörsstatus i FN och det ger dem rätt att yttra sig i generalförsamlingen i FN men de får inte rösta. Så att det är ett exempel på ett land som finns men de är inte suveräna än men kämpar för att bli det. Och ni kan se här på bilden muren som man har byggt upp för att hindra eventuella attacker från Västbanken. Men man får också då ha i åtanke att man har byggt stora delar av den här muren på ockuperad mark, vilket då internationellt är olagligt. Ett annat exempel på en mur är Berlinmuren. Och dock byggdes inte den här för att hindra eventuella inkräktare från att komma in i Östtyskland, utan den började byggas 1961 för att människor i Östtyskland flyttade från Östtyskland till Västtyskland.
där det rådde ett friare styre och mer demokrati än vad det gjorde i Östtyskland, som styrdes av det kontrollerade Sovjetunionen. Ni kunde se på bilder människor som förgäves försöker fly när man bygger upp och bygger muren och lägger ut taggtråd. Så att det var ett helt sätt, ett sätt att försöka hålla medborgarna kvar i landet så att de inte skulle fly. 1989 revs muren som ni ser på bilderna här och människor i Berlin kunde återträffa varandra från de olika sidorna. Och i och med Berlinmurens fall så löses också den väldigt starka uppdelningen av Väst- och Östeuropa upp och man började bilda det som är det mer nuvarande Europa. Vad är ett statsskick? Jo, ni kan till exempel se vår kung här till höger, Karl den 16 Gustav Bernadotte. Han är en del av Sveriges statsskick. Men vi ska gå igenom det lite mer noggrant. Statsskicket anger vilken form av styre som finns i ett land. Vi har till exempel demokrati, vi har diktatur, teokrati och republik. Demokrati betyder att det är folkstyre och diktatur att det är någon eller en grupp som styr på ett väldigt starkt kontrollerande sätt och som inte väljs fram. Teokrati betyder att det är Guds budskap och ord som ska styra samhället. Eftersom Gud inte själv kan närvara som person så måste någon annan då vara hans ställföreträdare. Republik har en folkvald president. Sverige har något som kallas konstitutionell monarki. Och då har man ju en monarki, det vill säga en kung. Men denna har väldigt begränsade befogenheter som är tydligt reglerade i en konstitution. Om vi sen ska gå vidare på demokratiska grundstenar så finns det en lista här på faktorer eller grundstenar när man ska bygga ett demokratiskt samhälle. En måste inte uppfylla alla eller ha alla för att ett land ska kunna kalla sig demokrati. Man kan till exempel diskutera om Sverige har helt jämställdhet mellan kön och grupper eftersom män tjänar mycket mer än kvinnor och har oftare högre positioner än vad kvinnor har. Ett annat exempel som man kan diskutera idag är religionsfrihet. Det diskuteras i flera länder om vissa grupper inte ska få bära vissa religiösa kläder i vissa sammanhang eller få tillåtelse att bygga religiösa byggnader. Då inskränker man ju på religionsfriheten som säger att man ska få ha vilken religion man vill och klä sig som man vill efter den religionen. Ett annat exempel är en öppen och oberoende media. Och den kan ju riskera demokratin om det är någon som äger för många tv-kanaler och massmedier till exempel. I så fall kan det bli lättare att styra och påverka folket i en viss riktning eller åsikt. Kan man då ha både demokrati och diktatur? Ja, vi ska se lite olika exempel på det här. Funktionella demokratier är då demokratier som fungerar och som har väldigt hög grad av demokratiska faktorer och mänskliga rättigheter. Exempel som Sverige, Uruguay och Japan. Sen har vi länder som är delvis demokratiska. Det kan vara någon punkt där de inte följer de mänskliga rättigheterna eller de demokratiska grundstenarna. Då har vi Sydafrika, Chile och Frankrike som exempel. Hybridregimer som till exempel Guatemala och Turkiet. De kanske har fria val. Men landet är inte riktigt rättvist i övrigt. Och till sist har vi auktoritära regimer. Kuba, Nordkorea och Etiopien. Det är mer då klassiska diktaturer med ett väldigt starkt styre. Här har vi lite olika exempel på kända diktatorer. Vi har Adolf Hitler i Tyskland som ni ser här. Levde på 30-40-talet under andra världskriget. Josef Stalin levde också under andra världskriget men tillträdde lite tidigare och tog makten med hård järnhand. Mao Zedong i Kina och Augusto Pinochet i Chile.
Sen har vi Fidel Castro från Kuba som höll makten väldigt länge. Vi har Alexander Lukasjenko som är Vitrysslands nuvarande ledare. Och han sitter fortfarande kvar och styr landet Vitryssland. Så att det är den enda som fortfarande har makten av de här männen. Och Saddam Hussein under, som var ledare för Irak. Det sista jag ska gå igenom är kort olika sorters demokrati. Man kan säga att det finns, eller jag ska ge exempel på två olika sorter. Och det ena är direktdemokrati och det andra är representativ demokrati. Direktdemokrati, så röstar folket mycket, mycket oftare direkt på vad som ska bestämmas. Folket är med mer och agerar och kan få vara med och bestämma mer i mer flera saker. Besluten som tas verkställs sedan av politiker. Skillnaden är representativ demokrati, där folket röstar fram representanter som får bestämma. Politiker ska bestämma ungefär som det de lovat när de blir valda. Det är partier eller parti som fått flest röster får bestämma. Och det är två olika sorters demokrati. Direktdemokrati finns till exempel i Schweiz, medan Sverige har en representativ demokrati där vi har valt ut just nu då alliansen som ska styra Sverige. Men vi får se efter valet vad det kan bli, om det blir något annat, eftersom det är val om 3 veckor ungefär. Det var det viktigaste som jag tänkte ta upp och jag hoppas att ni har tagit till er en hel del av det. Jag tackar för att ni lyssnade. Ni kan se mina källor här om någon vill titta på dem. Okej, tack så mycket. Hej då!